Vissa dagar mår jag så bra, så bra, så bra. Och så tänker jag, så här kommer det alltid. Vänta. Är inte det här min låt? Alltså jag tror att jag skriver den. Precis ord för ord har jag skrivit ner i min bok. Jag brukar också till och med uppträda med den här låten. Och du måste ha stulit den här med mig. Alltså den här har jag skrivit själv. När? Vilken dag och minut, vilken sekund på året? Alltså jag minns faktiskt inte det, men alltså det kan ju hända att vi har skrivit en liknande låt. Och du tror att det är en liknande låt? Nej, försök inte med mig grabben. Det här är min låt alltså. Jag har copyright på den. Men vänta, varför filmar du ens det här? Nej, det här går inte. Bryt. Ah, vad fan.